Jeg kommer ut. Hallo. Ja, nu samler ni. Hade du kunnat göra det bättre? Ja, det tror jag. Det tror jag. På vilket sätt hade du gjort annorlunda? Nej, det vet jag. Hade tänkt handbromsa bak på den här bilen för jag har kunnat snurra runt uppe. Men det vattnet där utan ja, därför kommer det till fel placering.